Man samlar på sig en hel del viktiga beten när man fiskar. Beten man har fått oerhört mycket fisk på, oerhört stor fisk på. Kanske beten man fick sina första fiskar på. De är lite extra speciella. Den vanligaste frågan jag får, ja det är ju, vad är ditt PB på gädda? Men näst efter det kommer nog vilket mitt favoritbete är. Och den frågan tycker jag alltid är ganska svår att svara på. För vilket bete jag fiskar med mest, vilket bete jag har bäst resultat på, det ändrar sig ganska mycket över fiskesäsongen. Men man samlar ju på sig som fiskare några riktiga favoriter som man har kvar under lång tid, som levererar bra med fisk, de här riktigt tuggade betena. Som man gärna inte heller vill kasta bort. Vi har nog alla några extra viktiga, betydelsefulla beten i våra fiskelådor. För en fiskare som mig så är ju is typ det värsta man vet. Nu har jag säkert 10 arga ismetesentusiaster som skriker på mig i kommentarerna här att det är visst härligt med is, man kan fånga gädda från isen. Ismete, ismete, ismete. Sen vi har några speciella beten med oss idag. Den här McMillan till exempel i mörtfärgen här. Den fiskades där rejält med förra året och bland annat min kompis Kalle fick en gädda över 7 kilo på just det här betet. Så ta och testa den idag och se om den levererar nu med. Min märkessköld på rummet, den är fylld av till stor del beten. Och de här två betena är nog faktiskt de viktigaste. Det här är ett 18 grams utö och det här är en 7 grams reflexspinnare. Båda från Ave Garcia. Och det var de här betena jag fick min första abborre och min första gädda på. Det här utöt, 18 grams modellen som inte finns kvar längre tyvärr. Det var mitt absoluta favoritbete i flera år. Efter att jag fick min första gädda så var det egentligen det enda jag fiskade med. Det här var liksom mitt utö. Det var alltså det här lilla betet som egentligen startade allt. Det var det här jag fick min första gädda på. Det var det som satte igång mitt intresse för just gäddfisket. Ett litet, litet bete finns inte kvar att köpa numera. Men det är väldigt viktigt för mig. Den första gången jag fick ett härligt gäddhugg och den första gången jag fick upp en gädda var med det här betet och tack vare det här betet. Men jag hade också en favorit och det var den här reflexspinnaren. Jag fiskade mycket med reflexspinnare, gör det fortfarande. Och mycket hade att göra med att det var just på det här betet. 7 grams modellen, röd kropp med silversked som jag fick min första abborre. De här två betena, även om de är fantastiska, jag skulle säkert få massor med fisk på dem även idag. De är faktiskt för viktiga för mig för att jag ska riskera att kasta bort dem. Det är faktiskt en stor nackdel med fisket att man kan ju alltid riskera att slänga bort ett bete. Linan kan gå av i kastet, man kan sätta det i botten. Alla de här olika problemen som kan ske. Det här är den mest osäkra uppriggningen av en kamera jag har försökt med. Så, vaja lite i vinden men det är en härlig känsla. Perfekt. Det var framförallt riktigt jobbigt tidigare när man inte hade överdrivet mycket beten kanske. När man satte ett bete i botten och linan gick av. Det hände också mycket oftare förut. Men det var ju extra surt då när man tappade ett bete som var extra tuggat. Kanske tappade något betydelsefullt bete. Som man kanske hade fångat en stor fisk på. Så det är sedan dess jag har börjat sätta upp de absolut viktigaste betena på märkesskölden. Och försöka att inte fiska med dem allt för mycket. De är för viktiga för det. Kroken ryckte hål i tailen på den här. Eller ja, det var väl hål där tidigare från någon gädda som hade huggit. Det är tur att gummibeten och gummisvansar och sånt där är utbytbara. Men det är ju trist om man har ett gummibete till exempel som var jätteviktigt och så blir typ padden avbiten eller något. Eller hela betet sönderbitet. Hårdbetena håller i alla fall mycket bättre. Det här är nog mitt absolut mest tuggade bete. Det är en svartsonke tixare, en 11 cm jerkbait som jag drog
väldigt mycket gädda på ute i skärgården för ja, en drygt 4 år sedan kanske, en sommar där. Och det roliga är att även om den nu mer är rödvit eller ja, mest vit, så funkar den nästan lika bra för det. För det är något visst med tuggat bete, det levererar ofta riktigt bra med fisk, men mycket av det sitter nog i huvudet. Känns ju bara för hett det här. Jag har världens förtroende för det här betet. Jag ser hur det simmar fram och känner att snart kommer hugget. Det är perfekt gäddväder, men ändå så får jag ingenting. Men som ni kan se på det här betet så vet jag egentligen hur man gör för att fånga fisk. Jag förstår om ni tvivlar lite på det när ni ser hur det går en dag som denna. När man fiskar med någonting som är så här tuggat, som knappt har någon färg kvar, så har man ju ett visst förtroende för det. För det är ju ett kvitto svart på vitt på betet att det här har funkat en gång i tiden. Och med det självförtroendet så kommer man kunna fiska bättre med betet. Där har vi ju faktiskt förmodligen det viktigaste och bästa tipset inom fiske någonsin. Det är att man måste tro på det man gör och framförallt tro på sitt bete. Jag skulle nästan säga att det är den viktigaste faktorn när jag väljer ett bete, att jag faktiskt tror på det. Sen kan det se ut hur som helst egentligen. Bara jag tror att jag får fisk på det, så kommer jag förmodligen göra det. Ja, det där kanske inte stämmer helt till 100%, men till stor del så gör det verkligen det. Självförtroende och förtroende för betet är hur viktigt som helst när man fiskar. Här är ett annat av mina specialbeten. Det här är en Berkley Cutter i färgen Ghost Vapor. Inte vilken cutter som helst, utan den här och ja, ett par stycken till. Vi gick igenom några stycken den dagen. Var det som gjorde att jag, Tobbe Fränstam och Thomas Sjöblom vann Västervik Perch Open 2019. En abborrtävling i Västerviks skärgård som vi totalt klappade käft på, om man får säga så, lite ödmjukt. Vi fick extremt mycket abborrar, vi fick många stora abborrar och det var ett av de absolut roligaste fiskarna jag har varit på. Och då var det det här betet som levererade nästan all min fisk, som åtminstone var värd någonting i tävlingen. Därför den här en extra speciell plats på hyllan. Och jag vågar inte kasta bort den här cuttern i Ghost Vapor, för den har varit väldigt betydelsefull för mig. Så det är faktiskt inte en helt dum idé det här med att spara de viktigaste betena. Betena man har fångat sina personbästan på. Varje gång man tittar på det där betet på väggen så kommer man komma ihåg den där härliga fångsten. Det är därför jag inte riktigt vågar fiska vidare med de absolut mest betydelsefulla betena jag har. De jag fick mina första fiskar på, de jag fått mina största fiskar på etc. Så tänk på det ni också. Och framförallt också hur ens förtroende för betet kan vara så oerhört viktigt när man fiskar. Mycket av det kanske sker omedvetet, men om ni tror på ett visst bete, häng i med det, för då kommer ni fiska det bättre och ha i slutändan större chans att fånga en stor fisk på det. För övrigt så är det svårt att dölja ens smärre depression över hur vädret ser ut. Jag trodde för fasen att det var mars vid det här laget. Mars ska väl vara en vårmånad senast jag kollade. Men nej, vädret bestämde sig för att nu ska det snöa och det ska bli is igen. Det var på god väg att bli vår. Jag skulle snart lägga i båten etc. Och så kommer vintern tillbaka, det börjar snöa, bli is som sagt, kallt och jäkligt. Ja, det är inte kul att vara fiskare när det ser ut så här ute. Det är jobbigt, det är kallt. Fisken hugger absolut inte. Men ja, vilken dag som helst kan det väl vända vädret. Om man är tillbaka igen och fångar fisk och har det superhärligt. Och förresten, glöm inte att kolla in Sportfiskemässan som är tillbaka igen 16-19 mars på Älvsjö i Stockholm. Jag kommer vara där torsdagen till lördagen i alla fall och stå i Abigasias monter. Ni kommer få se alla nyheter när det kommer till rullar och spön, beten, all typ av utrustning. Ni kommer också kunna köpa mycket fin utrustning på mässan såklart. Och också träffa alla härliga fiskeprofiler eller bara allmänt likasinnade fiskare. Det är alltid superhärligt att komma iväg till mässan. Nu var det ju faktiskt nästan 4 år sedan sist också på grund av den jäkla corona. Men äntligen så är mässan tillbaka och jag är supertaggad på att få komma dit. Förhoppningsvis träffar jag någon av er där också. Så se till och kom till mässan.
där avslutar vi dagen. Tack så mycket för att du tittade på den här videon och hoppas du gillade den. Gilla och prenumerera gärna, så ses vi nästa vecka. Skitfiske på er.